accent. Lagledare kvinnan som tagit kanoten in i de svenska vardagsrummen, stark, snabb och med vinnarinstinkt. Agneta Andersson. Simhopparnas simhopperska. Från svikten har hon gjort fler volter än vi andra kan räkna, ända från toppen ner till botten. Vår egen Ulrika Knape Lindberg. Mannen som gjort spagaten till ett folkbegrepp, det sjungande och dansande muskelpaketet som gjort det omöjliga möjligt. Kan han ge mer? Carl Dyer. Hos trafikvett, mannen med gummi överarmar, Ted Åström, vaffröken med rösten och Kajsa Lisa Ejemy. Gunde vill att man ska röra på sig på morgonen. Men eftersom det är 115 trappsteg hit upp till mig så tycker jag att jag har gjort det med mina mått mätt. Så nu tycker jag att vi friskar upp oss med en gåta. Det här tigermårhåret har jag fått av alla tigrars Monique. Alla tvåbenta och fyrbenta tigrars Monique. Hon är en fantastisk människa. Nu ska vi se vad det kan ge oss. Så. Så. Jaha. Du märker att han färdas. Du hör ljudet därav, men aldrig ser du honom. Välkomna till Forte igen. En annan femma heter dagens lag. Och jag undrar om jag kan få till en tillräckligt kraftig bana. För jag vet att de har Carl Dyall bland annat med i laget. Och han är en riktig tuffing. Så jag vet inte riktigt hur jag ska få till en utmaning för han. Men för de andra tror jag det är lite lättare. Hoppas det lyckas. Ja! Vet du, kanongäng! Mycket, mycket bra! Jag ser några jag känner igen sen tidigare. Oh. Ja, det är det! Tjena, tjena! Tack, du ser det! Ja, tjena! Vi ska inte sumpa massa tid på att dra en massa regler och så här, okay. Utan jag tycker vi föreslår direkt nu. Lagledaren kanske vill veta det. Ja, vem är det? Det är Agneta. Ja, men jag tycker det är lite passande. Du kanske hade tänkt något annat. Ja, jag vet inte. Ni gör precis som ni vill. Innan vi skickar in en stark och en stark. En svag. Två starka ska vi ha här. En tjej och en kille. Och jag kan säga så här också. Ni kommer inte att höra någonting när ni kommer in här. Va? En röd lampa tänds och det är 10 sekunder kvar ungefär. Så det är alltså en liten teknisk grej plus att det kräver en enorm styrka. Okay. Och jag kan också säga att det kommer att blåsa lite grann också. Så det... La boll! Slå igång gången! Oj. Nu går tiden! Är ni beredda? Ja. Jag vet inte om de blir större nu. Titta på lampan, du kommer inte höra. Nej. Titta på lampan. Samarbete och så kämpar ni. Ja, kom igen då! Kom igen då! Oj, oj, oj! Thank you.
hörde ingenting där. Ni kunde inte ens prata med varandra. Vi bara gjorde tecken där till Agneta. Vi går ut härifrån. Jag står inte ut, eller? Nej, men... Det finns inte en chans. Nej, vi känner ju försökt. Sen blir man ju trött. Ja. Och det blir inte lättare där inne. Så att... Bra kämpa. Det såg helt hopplöst ut. Ja. Du var nära. Det var lätt att få in en. Ja. Över, men... En, men sen. Passa in de andra. Det skulle vara bra att vara lite längre. Vi ska ha någon som ska springa ner och vara förberedd på att simma. Utifall det går så bra med gåtan där uppe. Är det du som gör det, Ulrika? Okej? Okay. Då följer du med där. Och vi kollar hur det går uppe med gåtan. Du hamnar inte i fängelse om du har en annan åsikt än jag om vad som är gåtans lösning. Känns det lugnande? Ja, det kanske jag gör. Ja. Jag har ett morrhår som jag fått utav Monique. Ska... Monique, hon som sköter tingen, den där fantastiska människan. Ska du eller jag stoppa dig i gåtboken och välja gåta? Så. Så jag ser att du tappade. Och vitsen var. Nej, den är snäll alltså. Jag tror den gillar mig. Jaha. Den är gåta som är två delar och en helhet. Ja. Är du beredd på att höra den? Mitt första är en obehaglig doft från matlagning. Mitt andra är en möbel för kungar. Ja. Mitt hela är... en mussla som är ätlig. Ja, mussla som ostron. Den gåta måste ha blåst in med vinden hit. Det här är ju det förnämsta ostron och musseldesiktet vi har haft. Du ska få din nyckel. Tack. Och jag gratulerar. Tack så mycket. Ja, det är inte lätt att hitta en riktigt svår bana för dem som är riktigt superbra. Den djävulstegen är ju en av mina absoluta favoriter och det svåraste jag kan hitta på, typ för en sån från Carl Dial. Nu har jag tagit bort två av de här så det ska bli lite svårare för dem. Och då är det inte lätt. Jag kommer ihåg hur duktig han var förra gången. Nu ska han få en lite värre utmaning ändå. Ja, det kommer tassande! Det var väl roligt? Jag satt en i alla fall. Vad duktig han var, Ted. Det var kul. Ja. Det är lika slapp simma. Okej, Agneta. Här ska jag ha en kar och det starkaste du har. Ja, är det så en mycket kar? Alternativ? Det är redan. En riktig kar. Du, de var helt slut efter den där fläkten. Ja, det var bra kämpat, men jag har trimmat fläkten ytterligare. Har du någonsin gjort den, Gunde, och klarat den? Jag är lite för vek jag också, måste jag säga. Kalle, jag tror det är din tur. Bra, Ted. Bra, Ted. Nej, hakar du i då du kommer in i den säkerhetsöbra som sitter där. Du har ju sparat din bra med tid och ditt lag. Och sen tänker du på att nyttja resurserna som finns där inne. Så grejer du det. Den är inte lätt, men varsågod. Känner du igen den här, Carl? Jag tycker jag känner igen den. Du tycker jag känner igen den här? Jag känner igen bälten. Utmaningen är dags nu! Kom igen, Carl! Ja! Okej. Okay. Kom igen, om du haka fast. Haka fast det först. Ja, just det. Så, ja. Har du, han har gjort det där förut, va? Han klättrar så, ja, och så plockar han pinnar på vägen. Det här är ju helt lugnt. Bra, Carl. Bra jobbat. Ja. Han jobbar med trimning. Han tog i handen. Och det hänger en extra. Oj. En extra där. Är det bra jobbat? Oj. Vilken kille. Vi bara står och gapar här utanför. Stumma. Bra jobbat. Äsch. Ta det lugnt nu på slutet, hörru. Det är bra, det är bortom tid. Det är bra. Nu hänger han där, ja. Okej. Okay. Han har satt i den. Tar den med foten? Inte med fötterna! Fick du den? Nej! Hinner du upp igen? Han kan ju pröva det, han kommer ju snabbt. Han hinner ju snabbt ner.
Stick i! Kom igen, det är lika bra att komma ut. Det är bra jobbat. Kom ut! Det är lugnt, ta det lugnt. Det är gott om tid. Du, han tokig här. Ja, han är arg. Ja, jo. Åh. Det är bra att kämpa. Bra jobbat. Det kommer fler chanser. Vi drar vidare. Ja. Du får nog snart något att avreagera på här, ska vi se. Kom igen nu här! Det här går bra! Du har sett blicken på den mannen, ja, han kom ut i cellen. Jag måste erkänna att jag har tagit bort två pinnar för det skulle bli en utmaning för dig. Okej, okay, jag tänkte... Du har, den är svårare för dig än den är för de andra. Nej, men det där... Nej, det kommer att jämna ut sig. Jag var så säker innan banan är färdig. Här ska jag ha, Agneta, en kille. Och jag har inte så många att välja på i och för sig. Det ska vara någon som kan lite systemati och sådär och plocka lite. Någon smart sak eller? Ja. Vad tror du Ted? Det är mitt främsta ämne. Kan smart! Är det? Han visar att du är smart. Ja men det är dags för revanschen då, eller hur? Kom igen! Kom igen! Kan inte köra Kalle på allt eller? Nej, det är en kille som ska in. Dags, kom igen! Det är lugnt. Kom igen! Kom igen! Kolla nu, Kalle snackar. Jag tittar på tiden. Okej, ser du vad mycket ner där inne? Nej. Du ser den här bokhögen? Ja. Nyckeln är i min... Titta en bit ner där. Där är den, ja. Där är nyckeln, ja. Ja, just det. Ska jag ta ut den nu, va? Ja, just det. Du ska gärna ha med den ut. Ska jag ta bort de här böckerna? Det är klart att det är lite klurigheter runt omkring också. Ja, just det. Det är det faktiskt. Jag får inte välta det här, va? Och det kanske du är nödd till. Ska jag ta bort allting här? Pröva det! Oj, vad dammigt det var där inne. Har du inte städat på folk? Men problemet... Det är nu problemet uppstår. Men det är nu problemet uppstår. Nej. Han måste upp med böckerna. Du måste upp med böckerna igen för att få bort... Den här har spärrat dörren. Om du tittar upp i taket så ser du vad som har hänt där, Ted. Är det någon spärr där, tycker jag? Är det spärr där? Ja, just det. Den där brädan måste du trycka upp för att dörren ska kunna. Och du tittar bakom dig mot dörren där också, ser du. Ja, men vad ska man ställa sig på då? Man kan ju stå vid sidan av bokraden där, ner till. Ja, just det. Du har en liten plattform ner till. Ja. Och så kan man nog stå på böckerna, de nedersta böckerna. Bra! Kan man använda någon av dem att stå på? Räcker det då? Jag vet inte riktigt. Pröva! Det går med tiden. Ja, det är gott om tid. Hallå. Ta en i taget. Det rasar ju jättelätt här. Du kan ju lyfta högen och lägga böcker underifrån också kanske. Just det! Vadå menar du? Lyft högen. Det där var nästan på gränsen till för mycket hjälp. Jag var tvärt inte Gunne var här på bastning. Ja, men det går ju inte. Nej. Nej, det går inte. Ta en i taget. Ja, jag ska lyfta och trycka. Du kan lyfta och trycka in den. Va? Ta en i taget bara. Eller ställa på högkant. Ställ på högkant då kanske. Det är gott om tid. Ja, jag vet, men det är bara att jag måste ju... Det är när du trycker upp den här brädan. Sådär så... ja. Bra. Ställ den på högkant. Va? Bra! Just det. Just det. Nej, nu behöver han komma. Man ska... Ja! Kolla nu! Försiktigt, kolla om det går upp! Kolla om det! Kolla om de går att öppna! Nej, det går inte fortfarande. Nej, du måste in en bok till då! En bok till! En bok till! Bråttom, bråttom, bråttom! Kom igen, kom igen! Ja! Nej, det går inte! Nej! Det är kört, Ted! Va? Det är kört! Tiden är ute! Nu finns du, nu hamnar du i fängelsehålan där. Gunda har ställt ditt vatten och så finns det bröd där också. Ja. Så att du har något att syssla med. Just det. Men första nyckeln har vi. Och det var Ted som fixade första nyckeln faktiskt. Nu ska vi ha den andra. Kom igen! Nu får vi inte ge upp.
Pulli. Jag kör ensam. Ja. Vi kommer. Nära räknas aldrig på fort, vet ni. Inte åt det hållet heller, inte åt det åt som du tar dem precis. Här, Agneta ska ha en tjej som är, vad ska jag säga? Det krävs ingen styrka, det krävs inget, lite mod kanske, men... Vad säger du, Lika? Det är dags. Ja. Okej, kom igen, tiden går. Ja. Är ni beredda? Ja. Kom igen, nästa nyckel. Kom igen då. Åh, vilken höga nyckel. Ja, vad säger du om det här då? Vi kör ner den. Det är lugnt. Ja, visst. Det är lugnt. Jag ser ingenting och jag känner ingenting. Och vad fan med Chris? Jag är någonting konstigt. Ja, kom igen. En nyckel till. Men känn ordentligt. Ja, men vad fan, det sticks ju. Du kan köra ner två armar samtidigt också där. Kom ihåg, det är aldrig någon fara. Är det ingen fara? Ingen fara. Och vad tycker jag är i bergeskål? Och vad hon tycker jag är i bergeskål, Ulrika? I varje skål, ja, det går fortare, det är bra! Inget där alltså! Det är bra jobbat! Fortsätt! Ända ner! Kom igen, det lika, det bra! Bra! Jag har det! Ja! Inget lag har någonsin haft som vi så mycket kvinnor kan! Vad är det värsta du har gjort? Titta här, du får faktiskt tvättare. Och du tycker inte om oss? Men du, då måste jag säga, då var du modig. Får jag bevisa, jag ska bara visa upp. Nu är den A-tvättare klar, lagets andra nyckel. Åh, vad bra Ulrika! Med tanke på att du inte gillar som mus så var det ju strålande insats tycker jag. Ska vi ta tredje? Det var modig! Såg du den minen? Så du skräcken i ögonen? Ja, ah, duktig det var. Ingen tvekan. Agneta, ni har två nycklar. Det är dags för den tredje. Ja. Och här ska du ha en tjej som har en extremt bra balans. Kajsa, vad säger du? Vi tar Kajsa. Är det dags för Kajsa? Har du bra balans? Ja. Då vänder vi på oss glaset. Kom igen! Lycka till! Bra, tredje nyckel. Okej, okay, vi känner. Ja. Ingen fara. Ja, det är jättelukt. Här är bra koll. Här har du koll på vad du ska göra. Ta all tid i världen. Sprid ut tyngdpunkten så mycket som möjligt. Lägg dig, bra jobbat. Titta på nyckeln. Lägg dig ner. Titta rakt fram. Kom, sprida ut armarna om benen. Titta rakt fram. Titta rakt fram. Mycket bra. Kom igen. Vi har inte fått om tid. Fäst blicken på nyckeln. Fäst blicken på nyckeln. Ner med kroppen. Kom ut! Kom ut! Kom ut! Är
det var bra kämpat. Jag gillar din koncentration där. Det märktes verkligen att du ville av hela ditt hjärta. Vilja räcker inte. Bra, vi tar tredje nyckeln nu istället. Kom igen. Ingen som har någon filmjölk. Ha, vad kul va? Ja, det är bra. Kom igen då! Hej, Gunde. Bra kämpat, men den är svår. Inte så mycket som är lätt på hårt det här. Nej då. Här ska vi ha en kille och du har inte så många att välja på. Och det är dags för Kalles revansch tror jag här. Innan vi skickar in dig så ska vi tappa upp någon till Fader Forau på nästa gåta också. Kajsa, vi tar dig. Kajsa, i så fall följer du med alla upp till Fader Forau och får nästa gåta. Bra, koncentrera på vad du håller på med bara så inga problem. Varsågod. Lycka och spark. Jaha. Är det här något du har gjort förut? Nej, det är inte bara här på ditt fort som det finns såna här saker. Är det inte? Nej. Jag trodde det var, jag var ensam om det här. Vad är nyckeln då? Är du klar? Nu är han klar, då vänder jag. Vad är det här som måste landa med nacken va? Hör du det? Kanske är det en idé. Här använder man hela kroppen. Det gör det bra. Bra, Carl. Nu följer du med en grej här. Och ta nyckeln. Så att när han väl har kommit dit så hakas nyckeln fast. Det är bra jobbat! Bra! Det här ser ut att gå snabbt! Hör du den låter? Bra jobbat, Carl! Har han med Europa? Ja, det tror jag han gör. Det är inte så mycket. Bra jobbat! Kom igen tillbaka! Det går snabbt! Jag tror du sätter rekord, fisrekord här. Hitta vad snabbt han jobbar. Härligt jobbat. Bra jobbat! Oj, oj, oj. Och när vi hör klockan nu nästa gång, då är det klart. Då har vi nyckel nummer tre. Glöm inte att ta med dig nyckeln ut sen, Carl. Nej, okej. Förbered dig nere utifall det blir simning. Okej. Ja, du följer med ner till simning. Va? Kom igen Ulrika. Yep. Du kanske slipper simma, man vet ju aldrig. Hej! Bra jobbat! Alldeles strålande. Varsågod. Jag tror jag får hålla i nyckel nummer tre, förstår du. För nu har det sprungit iväg med Ulrika ner till simningen. Utifall det blir simning. Vi ska se hur det går här uppe för Kajsa-Lisa. Ja. Ted som var här klarade gåtan. Så jag behövde bara tala om för honom att det inte vankades fängelse om han hade missat. Men han säkert berättade för dig. Nå, då kanske vi kan gå in på att välja gåta. Varsågod. Så, tack. Jaha, det blev en landsbygdsgåta kan man säga. Är du beredd att höra? Jag springer över ängen och i skogen om dagarna. Inte ensam om natten väntar jag under sängen på ett ben. Alltså, det låter som något, som en älva, något monster eller... Ej ensam väntar jag under sängen om natten på ett ben. Ja, tiden är ute. Ja, det är en gammal folkgåta. Det är en sko. Ensam springer jag över ängen och skogen om dagen. Ej ensam om natten väntar jag under sängen på ett ben. Då slänger jag nyckeln. Så. Ja. Ta det inte som en motgång. Tack så mycket. Tack. Hej. Hej. Ja, det blir badning av här. Men det är väl ingen fara va? Du, jag tror att du får hoppa ner, men du kanske klättrar ner en liten bit först. Innan du hoppar utifall, för det är en del
ruskiga stenar där nere. Inte dyka med huvudet alltså, utan hoppa. Kan du nog göra om du vill, fast det, man kan ju trassla in sig där. Alltså du fastnar där med benen. Så ja! Åh, det är ju härligt att se ett proffs i action tycker jag. Va? Det här förlorar inte mycket tid på. Åh, vad vackert! Vad vackert! Ah, det är ingen fara att missa en gåta när man har ett sånt proffs i laget, va? Det här förlorar ingen tid på. Ah, det var vackert att se Ulrika! Bravo! Hej! Jobbar du med benen? Jag ska ta emot nyckeln här så du... Är det här nyckel nummer 4 va, med andra ord? Jag tar den där! Inget lag har någonsin haft som vi så mycket kvinnor kraft på män! Åh, såg du vilken uppvisning va? Ja, men vad fint, det var fint. Hon simmar. Men nu Agneta, här krävs det lite... Det ska inte vara såna armar som Ulrika tror jag hade nu på slutet här. Det ska inte vara syra i underarmarna till den här. Nej. Det ska vara en kille och en tjej och det ska vara en liten revansch tycker jag nästan. Det ska vara det starkaste ni har. Kalle och... Ska vi testa? Agneta, ska ni ha er revansch? Är du lite trött i resten? Är ni beredda? Ja! Nästa nyckel! Kom igen nu! Kom igen nu då! Oj, oj, oj! Okej, får du nyckeln nu? Nyckeln sitter framför er på masten i lampan där! Där! Ni ror ner nyckeln! Ja! Och sen bankar vi med tiden ute! Okej. Okay. Du får banka utav hälskotta. Okay. Du får ha lite koll där på tiden också, Kajsa Lisa. Okej. Okay. Nyckeln åker liksom ner. Ser du en lampa där? Ser du den? Ja. Och den åker ner och då får man ut nyckeln. Okej. Okay. Ta i ordentligt! Ja! Åh, hej! Ja, det är bra. Kom igen nu, kämpa på! All fart duger inte här nu! Kom igen! Jag undrar om de inte klarar den här ändå. Stackars Karl, han är väl alldeles slut i armarna. Vad jag gjorde. Man får försöka prata emellan. Nyckeln i lampan. Nyckeln är i lampan och när den är nere då kan man plocka ut nyckeln. Du måste göra verkligen. De hinner, det är inga problem. Ja. Jättebra, jättebra! Jag får koll, ha lite koll där på lampan ser det ut som i alla fall. Alltså, kan man ta den här ner på röda? Ja. Snart fram, men det är jättebra! Några tag till! Kom igen nu då! Och han har fixerat blicken på lampan där. Nu! Bra! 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 Lysande! Jag har rott med OS-mästare! Oj, oj, oj! Ja, det där gjorde ni bra. Det där gjorde ni jättebra. Varsågod. Åh, nu är ni trötta. All right. Nu är ni trötta. Jag hoppas ni får vila ett tag. Ja, nu har ni femte nyckeln. Det är bara två nycklar kvar. En av dem tar vi nu, eller hur? Yes! Kom igen! Bravo! Nu är det tempo vi har lovat. Kom igen till det! Ah. Jag har lossnat, märker du? Fick du revansch, Katarina? Lossnat rätt bra. Nu har ni fem, nu har ni bara två nycklar kvar. Ja, Kajsa. Kajsa, jag kan kvick. Ja. Kvick med charm nu. Här ska du in. Där inne. Är du beredd? Ja, där har du varit. Nu tar vi en ny. Jag har inte tid. Jag mår inte. Låt den ligga ett tag. Jag är så himla kort så jag når den inte. Bra! Bra, den där då. Titta honom i ögonen, kanske. Titta honom i ögonen! Ja! Och du hade ju den där! Slappna av! Aj! Titta inte för mycket på nyckeln! Hade ju handen på dig! Slappna av! Det har gott om tid! Ja! Strålande, Kajsa Lisa! Åh, vad bra!
Ja! Kom igen! Bra, Kajsa-Lisa! Oj, det gick snabbt. Bra, grattis. Den fick du. Du tog den snabbt. Här Agneta, ska jag ha en praktisk tjej som är lite klurig. Lite tekniskt kanske kan säga. Jag tror det. Har ni sett den här? Ulrika, du är vårt hopp. Det är en tid som går. Det behövs inte. Nej. Du har sett hur det går till, Ulrika. Okay. Men det är klurig så sjutton. Du för den här med dig själv. Förbi alla hinder som finns på vägen för att komma lös. Där sitter nyckeln. Kommer vi att komma lös själv då? Ja, är du beredd? Sjunde nyckeln nu! Kom igen då! Kom igen, Ulrika! Lite kämpa nu! Kom igen nu, det här är klurigt. Och grejen är, om man har kommit halvvägs och tiden börjar ta slut, då tar jag ju lika lång tid. Det är bra jobbat! Det är precis! Vi tar sig tillbaks. Och jobbar på i ett bra tempo. Det är små effekter så där på vägen. Härligt. Det är jobbigt. Vad bra kan jag säga det. Vi har inget fall. Det är bra jobbat, Ulrika. Snabb. Vi vet vad som har hänt. Ja, det är vi vet vad som har hänt. Hon är liksom halva tiden har gått. Halva tiden har gått. Någon har kommit. Får du begreppa lite hela tiden? Så är bra, bra. Det är bra. Mycket bra! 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 Vilken koncentrerad kvinna man ser i bild här. Öppna. Så ja. Bra! Bravo! Jag skulle kunna tro att det är ungefär halvvägs. I halva tiden. Man får tillbaka också. Nej, inte om hon får nyckeln. Det är bra, Ulrika! Jättebra! När hon väl har kommit fram till slutet så kommer hon ju. Då har hon ju nyckeln och kommer loss. Öka lite. Bra! Bra! Härligt! Bra! Bravo! Ja, vi kan vända nu. Bra jobbat! Härligt! Bra! Det är så bra! Nu är det inte långt kvar, tror jag. Härligt! Man ser nyckeln där i förgrunden, ser ni? Kom igen nu då! Kom igen! Kom igen, Ulrika! Lite till, kom igen! Öka lite! Kom igen! Kom igen! Skynda dig! Härligt! Skynda dig lite, Ulrika! Men vilken märklig, alltså. Va? Ah, hon är nästan framme. Nej! Nej, tyvärr Ulrika! Vi har kört! Precis! Vi kör vidare. Hej så länge! Okej, Ulrika! Hon får hjälpa Ted att fila. Jag tror han har filat rätt bra där nere. Ja, här ska det vara en som har lite... Jag ska säga, pojktakter kvar skulle jag säga, som är lite... Händig. Ja, lite som har pojkar, sån här pojklek. Leksinnet kvar. Ja, leksinnet kvar lite. Jag gillar ju leka. Ja, gör det. Kalle lilla leka. Men innan vi skickar in i så fall, om ni väljer Kalle till det här, så ska vi ha någon som ska upp till nästa gåta hos Falle Frö också. Och den skickar ni dit. Jag går upp den här gången. Okej. Då följer du med alla, och det är säkert att du behöver, om Kalle fixar det här, då har ni era sjunde nyckeln ändå. Han fixar det här, utan ni äter det lugnt. Sjunde nyckeln då, Kalle? Ja! Lycka till! Kom igen! Bra! Aha! Går tiden nu? Ja, då, tiden går. Ja, det är så du ska göra alltså. Suveränt! Okay. På alla tavlor. Gud, varsågod. Han är inte snabb den här fördelningen. Nej! Kom igen nu då! Vilken grupp, va? Han är rätt söt. Ja! Bravo! Där satt den! Och en tunga! Det var...
naturligt. En till. Disträ. Han är disträ. Kom igen nu, vad sävlig han är. Får du öka lite? Skynda på den här gubben lite. Han är helt galen. Kom igen. Koncentrera dig nu. Långsamt. Undra om det här är en kompis till galen. Det är bättre om lugn. Ta det bara lugnt. Har du lite koll på tiden kanske Lisa också? En till och sen får du komma ut. Stopp, får du komma ut. Ja, du får komma ut nu. Vi lägger ner det där ute. Jag hade inga påtakter kvar. Jag trodde du skulle lappa till honom efter ett tag. Snart bryter han sig in och tar alla de där. Han är helt galen. Där var den. Ja, där var den. Bra! Bra, Carl. Vi får se. Agneta kanske lyckas där uppe. Vi får se. Kom! Ja, jag hoppas att ni vet att fängelset är borta. Men det är inte aktuellt heller att kunna simma efter nyckeln. Så det gäller att ni klarar gåtan. Nu ska vi se hur det går här då. Ja. Har två delar och sen helhet. Mitt andra är en klocka. Min helhet är en listig figur. Har ni uppfattat? Något som det går, ett verktyg som det går att slita med. Ja. Och en klocka. En listig figur. Filur? Ni var det. Här. Och så. Ja! Nu kan det tänkas att vi kan stanna kvar och få första ledordet då till det som jag kallar för nyckelordet i beskattning. Så vänta bara här. Nu är vi här. Nu är det här fulla laget. Ja, men det, Agneta kommer snart. Hon har varit uppe och svarade för att fixa sjunde nyckeln, förstår du? Visst, nu har vi ju alla nycklar. Här var det varmt. Okej. Laboll, släpp in oss nu och se om de har någon tur med råttorna. Eller om de nästan har kanske filat sig ur snart. Alltså, ute och sover. De har filat bra. De har filat av två av tre. Otroligt. Hej! Titta, han är skadad här också. Nu tar vi fram råttmannen. Råttmannen, kom fram. Så får ni välja Lotta. Vit råtta. Och i vilket hål ska den gå in i? Röd. Råttmannen, släpp ner råttan, får se. Alltså. Kom igen. Han ska in i rött hål. Oj, vad det. Ja! Han går in i rött hål. Laboll, släpp ut Ulrika. Nu får vi se om Ted har samma flyt. Ulrika, har du flyt, va? Jag tror jag blundar. Svart råtta i svart hål och Ted också är fri. Går han däremot in i det röda hålet, då är han kvar och får fila sig möjligen ut till äventyren. Titta ut nu, Ted. Ja, jag vågar inte titta. Jo. Kom igen nu. Där. Nej. Jo, där då. Nej. Vad gör du? In i tån nu för 17. Nej! Hallå? Han gick in i rött hål. Han är inte in än. Backa. Kom. Han är i rött hål. Det är bra, Ted. Det är inga sura miner. Han börjar fila direkt. Det är rätt inställning, Ted. Egentligen så har det stickdragning med killarna, den som ska göra första äventyret. Så det är inte så mycket att dra sticka på. Utan det är bara Kalle som kan göra första äventyret, för det är för en kille. Nu en hel festlig panel som ska försöka gissa kopplingen. Ingår den här Kai i... Detta är grundingredienserna i kopplingen. Missa inte en garanterad skrattblandning onsdag 5:09 i TV4. Ja, här kan ni få ett ledord till nyckelordet. Är ni beredd? Ja. Jag ger er tre påståenden som syftar på samma ord.
Och sen får ni komma med ett förslag. Är det rätt, säg att det är rätt. Är det fel, säg att det är fel. Men försök komma ihåg vad jag har sagt. Dels kan ni komma ihåg det i trappan om ni inte har löst det här. Eller också kan era kamrater hjälpa er. Mm. Är ni beredda att höra det? Ja. 1. Jag föregick jagare på 50-talet. 2. Jag får inte vara i ert tält. 3. Jag bor vid ett träsk. I ett träsk, inte bara i ett tält, föregick jagare på 50-talet. Har ni något förslag? 4. Det var ett förslag. Kom ihåg, det var inte rätt. Kom ihåg vad jag sagt och fråga era kamrater. Det gäller att spara tid. Skynda er. Okej, okay, tack. Tack så mycket. Hon var väl för ung att komma ihåg någonting från 50-talet. Myggjagare. Kom igen, Kalle. Ja. Ja. Carl, du ska alltså gå på den här linan och fäst blicken ganska långt fram på linan så håller du balansen bäst. Men det här tror jag du vet lika bra själv förresten. Men du har en ledtråd som du ska hämta på linan där som hänger ner. Där kan du ta tag i kedjan när du kommer fram. Skruva upp kapseln och ropa ner till dina lagkompisar. Okej. Okay. Det är bara att köra igång. Du har gott om tid. 3 minuter på det. Okej. Okay. Lycka till. Tack. Jag springer ner till laget. Det ser oerhört bra ut. Jag tror jag har rätt gott om tid. Om du vill ta det lugnt. Har ni löst det? Ja, bra, Kalle! Jättebra! Han går så fort. Nu är det tjejernas tur att dra sticka. Och kolla här, kolla här. Hey! Är du redo? Ja! Oh! Bra! Hur är det med fingrarna till? Kom igen, Kalle! Oj, jädra! Ja. Hur går du i år? Bra, Kalle! Bra kämpat. Bra kämpat. Det var din förtjänst. Låda. Nu är det tjejerna. Till lite grann. Vi gör det. Det är tjejerna. Vi är nästan våra emot. Du fick inte ha någon titta nu. Du har rätt bra med till. Okej, då följer Agneta med alla och krigar det. Kom igen. Kolla. Kalle, kolla på Kalle. Kom in här, Kalle. Han har den! Han har den. Han har den. Han har den. Lyssna nu. Lyssna nu. Jag drar ner till Agneta och riggar. Okej. Vrå! Vad sa du? V-R-O. V-R-O-L till och med. Vrå! Vrål! Vrål! Och mygg! Bra, Kalle! Tillbaka nu. Mygg och vrål. Inget lag har någonsin haft av vi så mycket kvinnor här! Och filare! Ted är ute! Har du sett det, Carl? Va? Han har filats ute! Vi springer ner till... Vi ses sen, Carl! Okej. Okay. Vi ska ner här till Agneta. Kom! Åh, fy! Va? Hej! Hej, hej, hej! Hej! Var det blåser? Ja, det blåser riktigt. Men är det här möjligt, Gunde, när det blåser? Ja, det här blir svårt. Men det är 3,5 minut på dig att åka och hämta de här olika korgarna. En nyckel där det ligger i varje korg. Du får haka av dem och sätta dem bak på kajaken här. Den lika så, och sen hakar du på den på den tredje där. Och då får du dra in repet åt dig. Och då är det ni som ska dra in alla tre korgarna. 3,5 minut, sen ska nycklarna sitta i låsen för att det ska gå vägen. Ja. Lycka till, Agneta! Du får förklara för dem här också. Ja då. Då hon har hakat på de sista där, då drar ni in repet. Och sen är det låst man upp här. Var vi redo? Åh! Och kör vi! Bra, hon välte inte. Ja, men i det här vädret, det vann vi inte lätt. Har hon, alltså... Kom igen, Agneta! Pratar du med henne någonting om hon någonsin har paddlat i sån här storm? Nej. Frågar du henne? Första hämtad. Oj, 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 oj. Och sen vet ni det, när man har satt in nycklarna här, då har ni automatiskt satt i hela nycklar. Då kan den inte explodera. Kom igen nu! Bravo! Titta vilka vågor. Oho! Man hör hur det blåser i masterna ute på skeppet där.
Oj, hon måste vara helt slut. Men... Ni hade det flyt med stickdragning, kan jag säga. Ni hade flyt med stickdragning. Den här är ganska svår fast det inte blåser storm så här. Kom igen nu då! Men Gunda, har du gjort så Gunda att man får lite extra tid när det är storm eller? Nej, det är ingen skillnad. Det ska vara en riktig utmaning. Det vet du väl Agneta. Är ni beredda nu då att ta i här? Nu får ni dra här, Carl! Var beredda att knyta lös där nu. När hon har satt på alla korgar så får ni dra, inte än. Hon måste sätta på allihopa hörs. En och en halv minut kvar! Ja, får ni dra järnet där? Järnet! Bra! Kom igen och dra nu då! Men sitter den fast? Den sitter fast i bojen, gör inte det? Kom igen, dra på! Sitter inte fast i hela bojen? Ska den det? Titta min bojen upp! Jag måste kämpa lite nu då! Du! Ska den inte lossa från bojen? Lossa bojen! Ja, det går kanske ändå. Ja, kanske går det dra upp den. Vi går dra upp hela ankar och alltihopa. Bra! Bra! Åka korgarna! Allt kom upp! Där gick den, i med den bara där. Den passar bara på ett ställe. Så ja. Nu är det lugnt. Nej, du vrider upp. Lås upp också. Andra hållet. Andra hållet. Andra hållet. Vänd på nyckeln. Kom igen nu, det är stickdragning. Ja. Och i och för sig, det är bland killarna och om inte Carl tar illa upp. Ted, du får den här. Inte får den heller. Ja, Ted. Då är det dags. Ska jag gå ner? Ja, du ska få en stege här också. Börjar jag här tidsmässigt eller börjar jag? Nej då, du börjar. Du sätter fötterna på. Jag behöver inte tänka på hur ni är nu då. Jo då. Kom, jag har 60 minuter att gå ju. Två ord, Gunde, va? Ja, det är två delar. Men du, de är helt coola, så jag har hållit på med dem. Du får inte trampa på dem, var försiktiga med dem. Vad är det, vi har en monitor vi kan titta på, va? Kom igen, ner och titta, gå in du. Ja, ner och leta. Ner och leta efter ord. Var ligger de då? På ormen. Tre och en halv minut. Jag tänker i ett rör som kan brinna. Hopp, nu har vi en här också. Ja, den här var så kul. Kom igen, Tim. Och leta i alla korgar överallt. Korgar också? Ja, det finns ju korgar och skåp och grejer och luckor och sånt där nere. Man kanske kan välta. Det här verkar inte bra. Går det att välta den där? Plocka ur den där annars. Det är säkert det är så här kluriga ställen om man har hittat på, vet du. Du är duktig, tycker jag, Ted. Nästa. Hittar du på nästa? Är det en lapp eller vad är det? En hylsa. Det är en sån här hylsa. En hylsa som sitter på ormen. En som ligger under någonstans. Tjena Kalle, hur är läget? Du får öppna luckor som du har där på sidorna också. Var är det någonstans då? Där? Den här? Nej, vadå? Den här är ingen hylsa. Här är ingen hylsa heller. Det finns snören på de där luckorna. Så du kan öppna och kolla där. Oj. Okej. Det här luktar det verkligen illa, det luktar orm här. Titta på ormarna där. Kolla in dem. Jag fattar inte att han måste gömma det så. Nej, jag hittar inga tyvärr. Det är jättesvårt det här. Ja, jag... Kan du, är det några på vägen? 10 sekunder kvar, vi blir helt vilda. Ja, jag förstår att det var svårt. Det är lite läskigt när det är så här många. Nej, det är inte så farligt. Det är bara det att jag hittar inga lappar. Tiden är ute. Ja, det är ingenting jag har. Du, det är ingen fara, Ted. Vi såg med egna ögon hur svårt det var. Kom här, ser du. Jag håller i. Ja, bra. Det är bra jobbat! Jättebra jobbat!
Paul. Telegraf. Telegraf. Det är bra att du har lite. Här, vem har... Djungel tror ni, okej. Okay. Det kan ju vara intressant att veta. Ska ni prova på det? Är du lite förtjust i labyrinten? Ja, ni får köra igång det här. Det är en labyrint alltså genom här, upp där, för stegen och sen till höger. Nu får ni stå på lite. Kom igen nu! Det här kommer ni att klara fint. Och vilken tur du har, Agneta, som har våtdräkt på den fortfarande, va? Är du redan ute? Nej, går det undan. Får se om det är bra organiserat det här också nu. Det är lättare om en tar nycklarna. När ni har ställt ut det sen så ska det vara riktade mot skattkammaren och bokstavera ordet. Se, bokstav för bokstav. Ta nycklar kvar. Men det här tog tid, måste jag säga. Om en tar av nycklarna och en sätter i dem. Du behöver inte ta av den där, Kalle. Sätt på alltihop. Nu är jag lös i alla fall. Är alla i nu? Alla i, kom igen, ner och ställ er på bokstäverna. Upp med grinden! Ja, kom. Bokstavera sen ni har hittat orden. Vad blir det? Monik! Stå still nu! Stå still nu och rikta mot skatten!